Det har blivit fredag den 8 september och vi är fortfarande kvar i det 14 kapitlet i Markus evangeliet. Nu kommer vi fram till en av de där texterna där just Markus ger en beskrivning som skiljer sig från de andra evangelisterna, och det är en beskrivning som är så viktig. För nu befinner vi oss i Getsemane, den där trädgården nedanför Jerusalem. Och det som utspelas där på natten, alltså efter att den sista måltiden är äten, tills att Jesus fängslas, döms och avrättas. Mitt på natten så är man i trädgården. Och det sättet på vilket Markus skildrar den där stunden visar ju på Jesu mänskliga sida. Markus skriver så här: min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka. Och själv gick Jesus längre bort, föll ner på marken och bad att få slippa denna stund om det var möjligt. Bävan och ångest kom över honom. Här är det inte den allvetande guden. Här är det inte den som bara säger låt det ske eller nu är det fullbordat. Utan här är det en rädd människa. Ångestdriven, osäker. Och det är så viktigt, för ska vi ha Jesusgestalten till någonting så måste vi ju veta att han har själv gått igenom den osäkerhet, den smärta och det lidande som vi går igenom på lite olika sätt i våra liv. Och i Markus så är verkligen Jesus en ångestdriven och rädd människa. Och det är så viktigt. Sen är det två saker till i den här texten som är lite intressanta. Och det är att det är visserligen så att han tar med sig alla lärjungarna från måltiden ner till trädgården. Men så specificerar Markus att det är bara tre av dem som får följa med lite längre bort. Och det är Petrus, Jakob och Johannes. Det är de tre som är liksom närmast honom. Och det är väldigt viktigt rent liksom litterär konstruktionsmässigt. För att nu är de här tre lärjungarna med honom ända in i mörkret. De är med i ångesten. Och det var precis de tre som också var med högst uppe på berget. När allting blir förvandlat och ljuset bara strålar. Ursäkta, då var det också de tre. Så att 9 stycken lärjungar vandrar med Jesus. Lär sig saker, upplever saker. Men 3 av dem får se det ljusaste ljuset och det mörkaste mörkret. Och det är också en viktig påminnelse om att alla människor är andliga på olika sätt. Alla är inte mystiker. Alla vill inte se det ljusaste ljusa och det mörkaste mörka. Och inte ens bland lärjungarna var det så. 9 fick en del av Jesu liv. Och 3 av dem, alltså en mycket mindre grupp, fick vara med högst upp och längst ner. Och det är liksom ett viktigt perspektiv. Att fundera, vilken sorts lärjunge är jag om jag nu skulle vara en av de här 12? Skulle jag vilja vara den som var med i ljuset och i mörkret? Eller hade jag trivts bättre att vara med ute på gatorna, på vandring och mötet med människorna? Och så finns det då det här tredje perspektivet, och det är varför är det så viktigt att de ska vara vakna? För Jesus säger han nu, vaka med mig. Och så går han iväg och ber. Och så kommer han tillbaka 3 gånger till de här lärjungarna. Och varje gång upptäcker han att de sover. Och han blir väldigt upprörd. Måste ni sova? Kan ni inte hålla er vakna? Varför är det så viktigt för? Jo, för att i den judiska traditionen, åtminstone på Jesu tid, så var det så att just kring påsk, den middag man äter på påsken, den ska pågå så länge som möjligt. Och man äter måltiden, man samtalar, och sen ska samtalet fortsätta
egentligen ända till gryningen. Och om samtalet tystnar, då är påsken slut. Och Jesus vill ju här, de har ju ätit påsklammet tidigare på kvällen, och Jesus vill liksom leva kvar i den här uttågsdagen, i tanken på befrielsen från faraos trupper. Men då måste ju de andra vara vakna. Samtalet måste pågå. Och när de har somnat, ja, då har påsken tagit slut. Uttåget är färdigt och nu är det en ny dag utan uttåg som väntar. Och det är det ju också. Det är ju dagen med avrättning och död och ingen befrielse eller uttåg som väntar. Men det kommer vi att möta alldeles snart i nästa vecka. Men först imorgon då ska vi titta lite grann på hur förhöret går till. Men det sparar vi till imorgon.